Det har gått en vecka sen sist. Nu är vi här igen och ska stänga FN. Just det. Och i dagens avsnitt ska vi träffa crowdfundingbolagen Tessin och Lendify och snacka lite om hur ser det ut med crowdfunding. Dessutom tar vi de tre viktigaste ekonomiska händelserna i trillingnöten. Sen ska du och jag ut på utflykt och ta reda på vad vet egentligen svenskarna om vad de stora svenska bolagen gör. Vad håller de på med? Och såklart så kommer det att bli fredagsräka. Det kommer ni inte behöva vara utan. Rulla vignett. En vecka sen sist, nu fredag igen. Det innebär också att vi får ta och summera de tre viktigaste grejerna som hänt just den här veckan. Jajamän. Ska vi börja med nummer ett? Vad är det som har hänt? Det är deklarationen. Och här kan man ju tänka att här deklarerar man med papper som man har gjort i alla åren. Och när man är klar med att deklarera så lämnar man in den i brevinkastet. Som vanligt. Vad kan gå fel? Jag gör ju på nätet. Du vill lämna in på papper. Det kan man göra om man vill. Men det kan man inte göra om man vill lämna in efter klockan 4. För då stänger kontoren och brevinkasten är borttagna. Har de tagit bort brevinkasten för de som vill lämna in fysiskt? Det är precis vad som har hänt. Och det ställer till med stora problem. För det är inte alla som har räknat med det här. Hittade de någon lösning då? Ja, vi har en bild från Linköping från Åsa som fotat. Och här ser vi ett finurligt sätt att få tag på posta in på till skattekontoret genom att trycka in i springorna. Skapa ett brevinkast som inte finns. Ja, jag gillar att folk har liksom tryckt in. Ni får imponeras av entreprenörsandan i Sverige i alla fall. En bra kreativ lösning. Det gör man. Däremot behövdes det inte för att i slutändan i efterhand så förlängdes inlämningstiden för just att stoppa in. Vad har vi mer då? Nummer två. Nummer två. Vi har Elon Musk som är vd för Tesla. Och de har ju lämnat in en rapport. Och då, vad händer när man har en rapport? Jo, då har man en så kallad conference call där man med analytiker går igenom och andra nyfikna åhörare ställer frågor. Och vad tyckte Elon Musk om frågorna han fick? Ja, efter ett tag så fick han en fråga och tyckte att nej, men det här var inte roligt. Det var en tråkig och dum fråga. Vi går vidare till YouTube. Och så tog han emot 10 frågor från den här YouTubern. För att de var mycket roligare. Och han ville inte prata om den här kvartalsrapporten överdrivet mycket. Vad fick han för typ av frågor av YouTubern? Ja, mycket mer om framtid, mycket mer om teknik. Och det var ju superkul. Och det är nog det Musk egentligen gillar. Han är ju känd för att prata om framtid, visionär, liksom 10 år framåt i tiden. Det här är liksom kvartal. Efter ett tag blev det tråkigt. Ironin är att han måste inte ens göra det här. Från Tesla till krona. Ja, kronan är väldigt, väldigt svag just nu. Och det märks när man ska handla i andra valutor som euro, USD eller vilken valuta som helst så gott som. Ja, och framförallt tänker jag på de semestersvenskar som ska iväg i sommar till kanske Spanien, Frankrike, Italien. Där euron har blivit extremt dyr. Den börjar närma sig 11 kronor. Eller de som shoppar på Amazon i Amazon Storbritannien, Amazon USA som får betala i USD och pund. Då blir det mycket dyrare. Så att så gott som allt utomlands har blivit dyrare för oss svenskar. Ja, tack Stefan Ingves. Ja, det får man tacka honom för. Men med de orden avslutar vi våra tre viktigaste nyheter för denna och går vidare vecka. Till vår lilla utflykt som vi hade. Just det. Vad kan svenskarna om svenska bolag? Idag så ska vi måste vi prata i micken nu. Ja, idag ska vi kolla hur bra koll svenska folket har på tre kända aktiebolag. Vi har Atlas Copco. Vilka har mer Ara? Ericsson. Korrekt. Och Sandvik. Ja. En av Sveriges största bolag är Sandvik. Ja. Vad gör de för något? Stål. Tack så mycket. Tackar. Förlåt att jag skrämde. Det var inte meningen. Vad gör Sandvik? Vet du det? Nej, jag vet inte. Do you know Ericsson, the Swedish company? No, I didn't know. Never heard of it? Never. Never, okay. Thank you. Vet du vad Ericsson gör för någonting? Ja, mjukvara va? Atlas Copco, vet du vad de gör? Ja, jag kommer från Örebro så jag vet mycket väl vad de gör. Tack. Atlas Copco, vad gör de? De har bergsmaskiner och borrar och ja, stora truckar och så. Riktigt bra. Grym. Folk har koll. Atlas Copco är ett av våra svenska största bolag. Vet du vad de gör? Nej. Ericsson då? Det är ett annat svenskt stort bolag. Vad gör de numera? De gör telefoner. De gör telefoner. Har du en Ericsson-telefon? Jag har en iPhone. Vet ni vad Sandvik gör? Telefoner säkert, igen. Tack så mycket. Tack så mycket. Ericsson, vad gör de? Nu för tiden gör de inte mobiltelefoner, utan nu gör IP-växlar. Sandvik, vet du vad de gör? Det är gruvdrift, rakt av. Är det stål någonting, eller har jag rätt? Ja, ungefär. Hur kom vi igen? Hej, ursäkta.
Okej, jag är från Russia. Atlas Copco är ett av svenska största bolagen. Kan du någonting om vad de gör? Ja, inte tid nu, tack. All right. Jag kan jättemycket om Atlas Copco. Du kan jättemycket om Atlas Copco. Det är ett bra företag. Härligt. Ericsson är Steiner, Argentina. Och maskiner och så. Coromant och allt de heter, ja. Sista, Ericsson. Vad gör Ericsson? Inte mobiltelefoner i alla fall, utan de jobbar med nätverken, eller jag ska säga, 4, 5G och så vidare. Grymt! Satt det allihopa? Mm. Bra jobbat! Varsågod, är det något skolarbete eller? Nej, det är det inte. Lite större än så. Nu ska vi snacka crowdfunding. Och det ska vi göra med Erika Eliasson som är IR-chef på Lendify och vd och grundare för Tessin, Jonas Björkman. Varmt välkomna båda två. Tack. Tack snälla. Varför ska man söka crowdfunding istället för traditionell finansiering? Tekniken har drivit fram nya affärsmodeller, vilket gör att vi kan kapa bort onödiga mellanhänder och vinnarna är investerarna och låntagarna. Vi är en peer-to-peer lending-plattform, Sveriges största, och där kopplar vi samman investerare och låntagare. Men bara för att vara tydlig, alltså, de här tjänsterna på ett ungefär finns ju redan. Så exakt konkret är det bara att man kapar mellanhänder och gör det närmare för investerare och de som ska ta emot investeringarna. Är det det som är hela grejen? Ja, alltså egentligen så vi jobbar med fastigheter och fastighetsfinansiering så att man som investerare ska kunna direkt investera i ett fastighetsprojekt eller ett fastighetsförvärv. Och det är ju för att kunna komma åt det specifika projektet. Idag så finns inte den möjligheten förutom för liksom en ganska liten krets kring Stureplan som har gjort den här typen av affärer tidigare. Och sen så ville vi också göra att man pratar ofta att man ska ha en diversifierad investeringsportfölj. Men det vi vill göra är egentligen att inom den diversifierade investeringsportföljen så ska du ha liksom exponering mot fastigheter. Men fastigheter skiljer sig väldigt mycket. Och då kanske du vill ha liksom en blandning av bostadsrätter, hyreskåkar, industrikåkar. Så att inom fastigheter, det är väldigt, väldigt brett, så ska man kunna bygga en diversifierad fastighetsportfölj. Och vad innebär det här för de som får sina fastighetsprojekt finansierade jämfört med om de hade blivit traditionellt finansierade? Är det lättare eller svårare? Det är ju en väldigt kapitalintensiv bransch. Så det är ju tufft att få ihop finansiering. Och framförallt nu, det som har hänt senaste åren är att bankerna har skruvat åt liksom, sina kreditkranar på grund av ny reglering framförallt. Så att det vi egentligen möjliggör ju fler projekt att bli av genom att toppa upp den delen som banker egentligen har gått ner i utlåning. Erika, gäller samma förlåt? Ja, men jag skulle säga att det är ju oftast traditionella verksamheter eller tillgångslag. Till exempel som vi säger att vi är finansbranschens Airbnb. Det säger att det är något gammalt etablerat. Men som digitaliseringen gör nu att det finns gör tillgängligt för så många, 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 många fler. För den här typen av att investera i lån till kreditvärdiga låntagare, det är det som vi erbjuder via Lendifys plattform och många andra med oss. Det är ett etablerat tillgångslag som har funnits i flera, flera decennier. Och bankerna har tjänat extremt mycket pengar på det här, och stora institutioner. Så det som är nytt, det är ju att det här är tillgängligt för vanliga privatinvesterare. Och det här är ett fenomen som har funnits internationellt sedan finanskrisen egentligen, men har kommit till Sverige. Ja, vi startade 2014. Och de senaste åren har ju vår utlåning verkligen tagit fart. Vad innebär det för de som får lån via er? Är det lättare eller svårare? Vi erbjuder endast kreditvärdiga låntagare att låna pengar. Så att av de som söker lån via vår plattform så erbjuds endast 10% att faktiskt låna. Så det är kreditvärdiga låntagare. Marknaden för blankolån, för det är lån utan säkerhet som vi jobbar med, den marknaden i Sverige är på 200 miljarder. Och 65% av den har storbanken och resterande del har nischbankerna. Vi ser att vi kan, i och med att vi skär bort onödiga mellanhänder, så kan vi kapa kostnaderna. Och vi har hittills sänkt låntagarnas ränta med cirka 28 miljoner. Men det är bra att man får en avkastning och så vidare. Men såklart, med avkastning kommer ju risker. Och jag har faktiskt testat Lendify. Ja, okay. Och då fick jag ju först så här panik. Shit. Det är A, B, C, D, E, F liksom, i en portfölj. Helt plötsligt blir jag liksom direkt exponerad. Jag ser det mycket tydligare. Och samma sak blir det med fastigheter och så vidare. Att, oj, nu finns det större risker och så vidare. Hur är riskerna egentligen? Och hur är de jämfört med traditionellt? Traditionellt sätt att finansiera det.
Ja, men om vi tittar på, vi dockar ju in i en etablerad struktur. Vi tar ju kreditbedömning, vi har ju tillgång till UC, vi har tillgång till hela den infrastruktur som finns via inkassoföretag och kronofogdemyndigheter och så vidare. Så vi räknar med och vi ligger på kreditförluster på runt 1%. Tittar vi på under finanskrisen 2008-2009 så gick kreditförlusterna upp till det dubbla bland nischbankerna. Och så avkastningen efter kreditförluster och avgifter ligger på, har de senaste 12 månaderna legat på cirka 6% på vår plattform. Skulle kreditförlusterna öka till det dubbla skulle avkastningen ligga på runt 5%. Så avkastningen i förhållande till risk är otroligt bra och väldigt god. Det här vet ju bankerna, det här vet institutionerna och de har tjänat väldigt mycket pengar på det under väldigt lång tid. Så de behöver vara rädda nu. Ja, faktiskt. Vi börjar ju det är ett lönsamt område och vi börjar ta marknadsandelar. Och för fastigheterna då? Nej, men jag brukar ofta säga att risk och avkastning är hyfsat linjärt. Så att det är klart att många av de projekten vi har ligger på mellan 9-11-12%. Och det är ju liksom ett högre risksegment, såklart. För ska du få den avkastningen så blir det också högre risk. Och det kan ju variera väldigt mycket på vilken typ av risk det handlar om. Är det liksom byggrisker eller motpartsrisker eller liksom hur mycket man har sålt så att marknaden påverkar. Så att det varierar väldigt mycket vilken typ av risk det är. Det som vi börjar se nu är att bankerna mer och mer liksom drar sig bort från det här segmentet så ökar också möjligheten för oss att få bättre säkerheter. Men då kommer vi också komma ner i avkastning på de här instrumenten. Men vi kan ju se, alltså vi blir ju hela tiden spegling av vart vill investerarna. Så att vi liksom, man kan säga så att investerarbasen den går hela tiden åt olika håll. Och vi försöker då hitta den typen av projekt som de vill ha. De senaste 2-3 åren så har man legat mycket i liksom bostadsutveckling. Och den marknaden blir skakig nu. Och då vill man liksom att kapitalet ska någon annanstans. Så att det där kommer alltid variera beroende på vilken konjunkturläge vi är i. Ja, men nu när det är skakigt, vad vill investerare nu ha för sorts bostadsprojekt? Ja, men man tittar mycket mer på marknadsrisken framför allt. Förut så kanske man kunde lita på att vi har en stark marknad. Om det nu är ett byggprojekt och det ska säljas bostäder till exempel, då kunde man räkna med att det här blir nog sålt. Idag tittar man mycket mer på hur ser planen ut. Har man sålt någonting? Vissa projekt är försålda med bindande liksom, förhandsavtal. Och då har man ju hanterat den marknadsrisken. Så att det varierar också ganska mycket. Men man är mycket mer noggrann på marknadssidan än vad man varit. Lendify sållar genom kreditbedömningar. Hur sållar ni? Vi har en process. Alltså, vi vill ju också vara en marknadsplats. Men vi har ju vissa grundkrav som man ska kunna klara av. Och där tittar vi på lite bakgrund, hur mycket pengar man stoppar in i liksom, egna pengar. Det får aldrig vara helt finansierat av investerarna. Det är inte bra. Utan skin in the game, liksom viktig princip. Och sen så är det en massa andra parametrar, men liksom, du får inte ha upprepade konkurser och sådana saker. Det här är lite svårare, för att med privatpersoner är det ganska lätt att du har väldigt mycket publika uppgifter. Men när du ska bedöma ett projekt så är det lite lurigare. Och det är i slutändan upp till investeraren att liksom göra den bedömningen. Men vi håller på att titta på olika modeller för att se liksom, kan man göra det här ännu enklare för investeraren att göra en bedömning. Ja, men precis. Ja, men det som tittar vi på konsumentkrediter mot privatpersoner. Det är ju extremt lätt att skala och göra att digitalisera. Och vi dockar in i en extremt väletablerad struktur. Peer-to-peer eller marketplace lending som har vuxit väldigt stort internationellt. Men en stor frågeställning för bolag i Storbritannien. Det handlar om hur ska vi kunna säkerställa att det är rätt person som söker lån eller då investerar. Men vi har mobilt bank-ID, vi har personnummer. Vi har en väldigt hög grad av betalningsmoral i Sverige också. Sen så har vi en unik infrastruktur med Kronofogdemyndigheten. Så det här går att åka in i och digitalisera. Så jag säger att risken avkastning i förhållande till risk är för bra för att vara sann egentligen. Ja, men det är det vi och det beror ju på att banken har haft ett oligopol. Nu får ju investerarna den här avkastningen. Men jag tror ju att avkastningen på den här typen av krediter är för god. Egentligen. Men tittar vi liksom på crowdfunding som helhet, och det finns ju även andra aktörer på andra delar liksom, så har det ju växt, intresset har växt väldigt mycket. Men under finanskrisen så brukar sådana här branscher drabbas hårt. Det är ett rätt nytt fenomen, crowdfunding. Vi har inte upplevt någonting likt finanskrisen. Men om det händer något sånt, att det blir en stor recession och det blir väldigt, väldigt tufft, hur blir risken hos er? Alltså för oss vi ser ju snarare att det blir tuffare liksom, klimat. Finansiering behövs alltid, framförallt i fastighetsbranschen. Så, och det kanske, som någon sa, att
om det var någon gång man ville ha kapital så var det väl under den finanskrisen. För då helt plötsligt så fanns det väldigt fina köplägen. Det är tuffare i en väldigt konkurrensutsatt marknad. Så vi vill ju alltid vara liksom, alltså med vår plattform så blir vi också väldigt flexibla. Så vi kan matcha investerare i alla marknadsklimat. Det är i alla fall vår take på det. Det kommer alltid finnas pengar någonstans i systemet och det vill vi hitta till de projekten som finns. Så att vi tror snarare att liksom, antalet affärer kan öka för oss. För vi blir liksom, en av det kommer inte finnas många aktörer som lånar ut. För bankerna måste hela tiden titta på hela sin balansräkning, hur ser det ut, vart de är exponerade. Och det de gör då, det är bara liksom, de stänger kranarna totalt. Redan nu så kan man säga så här, nej, men nu lånar vi, vill inte låna ut. Vilket gör det väldigt komplicerat för fastighetsbolagen som bara säger, men vadå, vi har ju förväntat oss den här finansieringen nu. Nej, tyvärr, det går inte. Och då vill vi ju liksom vara den plattformen som kan hitta den här typen av kapital. Ja, men det där, allting handlar om kreditbedömningsprocessen. Jag menar, och vi tar ju starkt motstånd mot korta sms-lån med väldigt hög risk. Jag menar, vi tittar på endast kreditvärdiga låntagare. Våra genomsnittslåntagare är 44 år, tjänar 400 000, bor i större delen utanför storstäderna och ska låna till att renovera sitt hus eller bygga en veranda eller ett kök och så vidare. Så att allting handlar om att ha en bra kreditbedömning och inte låta människor med bristande ekonomi att låna pengar. Så det är det handlar om. Sen så är ju fortfarande avkastningen i förhållande till risk väldigt, väldigt god. Återigen, 2008-2009 gick kreditförlusterna upp till det dubbla, det vill säga runt 2%. Då har vi fortfarande en väldigt hög kudde till att börja tugga på insatt kapital. Ja. Jonas Björkman, Erika Eliasson, stort tack för att ni kom. Nu är det dags att gå över till omåttligt populära fredagsräkan. På Göteborgs fiskauktion såldes 3863 kilo räkor. Jag fick till det. Det är hur mycket som helst, och det är en svår siffra att få till. Ja, och faktum är att räkorna, om de är nyfångade och av god kvalitet, så ska de hålla nästan en vecka i ett kylskåp som är mellan 2 och 4 grader. Så ett bra pris idag, så kanske det lönar sig att köpa och spara till på onsdag. Men om det var ett bra pris förra veckan och då var det 335 kronor man beräknade att det skulle kosta i handeln, så är det alltså kanske bättre att köpa förra veckan än den här veckan om det är dyrare. Det är svårt att köpa förra veckan som förra veckan har varit. Ja, det är för sent. Men om man hade vetat om det så hade det varit jättebra. Men nu tar vi reda på vad kostar det den här veckan. Du får äran. Stå inte i vägen för siffran nu. 376 kronor kilot. Det här är alltså en ökning från 335 kronor. Fredagen är förstörd. Räkan är för dyr. Räkan är för dyr. Eller så kanske det blir dyrare nästa vecka och då var det bra att köpa den här veckan. Ja, men med de orden så tar vi helg. Yay!